Som chef för företaget Min Skog så är det viktigt att ta hand om intäkterna från skogen på rätt sätt. Så bra som möjligt med andra ord. Och det handlar om att ta hem vinsten. Hej och välkommen till ytterligare ett program i vår serie där vi pratar om hur du som skogsägare och ägare av ett företag värt miljoner kan bli ännu mer framgångsrik och chef i företaget Min Skog. Jag heter Magdalena Forsberg och jag, förutom gammal skidskytt, även skogsägare. Med oss idag så har vi Andreas Jansson från Swedbank. Skogsekonomisk expert vill jag också kalla dig. Vi har Mats Bygge från Areal och Börje Hellman som är virkesköpare på Stora Enso. Välkomna. Tack. Och så vill jag ju inte glömma att påminna er om att trycka på prenumerationsknappen och påminnelseknappen så att ni får ta del av alla de här avsnitten som kommer. Trycker ni på de knapparna då får ni reda på direkt när avsnitten släpps. Tryck gärna på gilla också, ifall ni gillar det. Det behöver inte om ni inte gillar det. Och dela gärna de här programmen med folk som ni känner som också kan vara intresserade av skogsfrågor. Andreas, du är ju som jag sa skogsekonomisk specialist. Vilken titel? Hur känns det? Det känns jättebra. Ja, vad bra. Det är mycket att leva upp till däremot. På Swedbank. Alltså det betyder att du jobbar en hel del med finansiering och ekonomi, eller hur? Det stämmer. Jag tycker att jag har bankens bästa jobb. Jag pratar skog hela dagarna. Ja, det, och det är precis så. Att det är, jag är inblandad när det gäller investeringar naturligtvis. Mycket tillköp, generationsskiften. Men även om när kunderna ska köpa någonting annat och kanske belåna skogen så blir det en del. Och Swedbank och Sparbankerna har ju hållit på med den här affären i 200 år och vi är spridda över hela Sverige, till och med 200 rådgivare som håller på just med det här. Så det är jättekul att vara en del av det gänget. Som jobbar enbart med skogsfrågor? Ja, skog och lantbruk då. Ofta äger man ju båda. Och du är en av dem? Jag är en. Vi ska prata mer om hur man gör i de här skogsekonomiska frågorna. Men först ska vi höra vad Martin Holmgren, vd på Stora Enso Skog, säger om det här i sin skogsskola. Tycker du att det där med skatt känns krångligt och jobbigt? Jag kan till del hålla med. Det är inte skatt och moms som jag vill tänka på när jag går ut i min skog. Som tur är så är det faktiskt inte så krångligt som många tror. I det här avsnittet av Stora Ensos skogsskola tar jag upp några tips på hur man kan resonera kring skatten och vad som är viktigt att tänka på. Rent skattemässigt är det mycket enklare att äga skog idag än det var för 30 år sedan. Det är också betydligt mer lönsamt och det finns många möjligheter i skattesystemet som vi skogsägare kan nyttja. Det jag framförallt vill att du ska ta med dig från det här avsnittet är att om du har skog som är mogen för avverkning, så låt inte rädslan för beskattning hindra dig från att avverka. För det första, som skogsägare är du skyldig att bokföra händelser som hör till näringen. Och du deklarerar skogsbrukets inkomster som näringsverksamhet. Du är i och med det också momsredovisningsskyldig. För det andra, det finns en rad verktyg som hjälper dig utjämna skatteeffekterna. När du vissa år har stora intäkter från avverkningar och andra år större kostnader. Verktygen heter bland annat skogsavdrag, expansionsfond och räntefördelning. En större skogsintäkt kan du också fördela över flera år genom att upprätta en betalplan. Visste du dessutom att hos oss på Stora Enso får du en unikt bra ränta på din betalplan? Den tål att jämföras, jag lovar. Vi tar ett exempel för att göra det enkelt. En exempelavverkning på 6-7 hektar ger dig ett netto på 500 000 kronor. Om du fördelar likviden jämnt med en utbetalning på 100 000 kronor vartannat år, så fördelar du den beskattningsbara inkomsten över tid och dessutom får du en ränteutveckling som motsvarar närmare 80 000 kronor. Samtidigt återbeskogar du med ett nytt och växtligt bestånd. Här har vi verkligen ett exempel på dubbel tillväxt, både för dina pengar och för din skog.
För det tredje, att avverka skog som växt klart och sedan föryngra med ett nytt och växtligt bestånd, det är att ta vara på markens produktionsförmåga. Genom att avverka minimerar du också riskerna för att något skulle kunna hända i den mogna skogen. Till exempel ingrepp av insekter, röta eller vindfällen som kan minska värdet ordentligt. Låt skogen styra tidpunkten för avverkning, inte din skattesituation. Och du, kom ihåg att sätta av pengar till momsskulden som ska betalas senast under våren efter avverkningen, ifall du redovisar moms årsvis. Tycker du fortfarande det känns krångligt, så finns det bra hjälp att få. Kontakta din virkesköpare som kan hänvisa dig till kunniga specialister. Det är killar och tjejer som tycker att skatt och moms är det roligaste som finns i världen. Så kan sådana som vi ägna oss åt skogen istället. Börje, du hjälper ju skogsägare varje dag. Hur gör de när det kommer till den ekonomiska planeringen i skogen? Det är faktiskt skogsbruksplanen som är grunden där också. För där har man lite koll på när kommer mina intäkter att komma, om jag följer planen. När kommer jag få mina investeringar eller kostnader? Så att det är också en ekonomisk planering även i planen som ett verktyg då. Och sen så kan det ju bli så att det går inte att följa planen jämt. Det blir oförutsedda saker som händer. Man kanske är tvungen att avverka mycket mer än vad man hade tänkt sig på grund av skadeinsekter, barkborre som jag, i mitt fall i Sörmland. Och då får man ju ta ett ställning till vad gör jag med de pengarna då? Mm. Hur gör man då med sådana pengar? Ja, alltså man kan ju återinvestera i fastigheten. Man kanske har gått och funderat på att göra en skogsbilväg till exempel. Och helt plötsligt så har man ekonomin att sätta igång ett sådant projekt. Och det är ett perfekt tillfälle att återinvestera i fastigheten. Och har man inte det, ja då får man använda andra saker som betalplan eller något liknande. Det finns massa verktyg. Ja. Mats, du jobbar på Areal. Kan du berätta lite om er verksamhet? Ja, jag är skogsmästare och jobbar på Areal ihop med en massa kollegor runt om i landet. Vi är ungefär 80 personer som är helt specialiserade rådgivare då på jord och skog. Vi har kontor bokstavligen från Malmö till Luleå faktiskt, över i stort sett hela landet. Vi är ganska stora inom mäkleri av gårdar också. Gårdar som ska ut på öppna marknaden. Vi säljer gårdar på öppna för ungefär 2-3 miljarder årligen. Det gör oss till en av de allra största aktörerna faktiskt. Men vi gör mycket deklarationer och gör mycket interna överlåtelser och värderingar och liknande på Areal också. Och du som tittar på det här, jag tycker du borde skaffa det här från Areals hemsida. Areals hemsida heter www.areal.se. www.areal.se. Och den här boken heter Areals lilla gröna och det här är årsmodell 2021. Det vill säga den är rykande färsk. Så klickar man in sig på vår hemsida areal.se och beställer en sån här, så får man den kostnadsfritt hem ett exemplar i brevlådan faktiskt. Och den här berättar om beskattning och generationsväxling och skogsskadekonton och allt möjligt på ett enkelt och begripligt sätt för den intresserade skogsägaren och virkesköparen och personer på bank som jobbar med skattefrågor. Så jag rekommenderar den här boken faktiskt. Så kikar du på det här YouTube-avsnittet, så beställ en sån här bok på Areals hemsida, areal.se. Vilket tips, det ska jag ta och göra faktiskt. Ja, det tycker jag. Alltså man måste ju hänga med, för man kan inte bara lita på sina rådgivare som man kanske träffar en gång om året. Kanske man har liksom gjort lite tokigt tidigare på året som inte går att reparera. Jag tänker som ekonomisk planering, att det är bra, man ska ha lite koll. Man ska ha lite koll, ja. Den här boken har faktiskt kommit ut i över 30 år vid det här laget. Så den har gått ut i hundratusentals exemplar. Mm. För vi har ju pratat tidigare om att vara chef i sin egen skog. Ja, men då ska man nog ha lite koll på ekonomin också. Naturligtvis ska man ta hjälp av folk, specialister på det här med deklaration och sånt där. Det tycker jag verkligen, självklart. Absolut. För ja, det finns stora gropar att ramla i. Ja. Men man ska ha lite koll. Och då kan den här boken vara ett gott hjälpmedel. När man ska återinvestera den här avkastningen i företaget, då, vad är smartast att göra då? Ja, det beror ju lite på. Precis som Börje var inne på här, en skogsbilväg är inte dumt. Om man har möjlighet att bygga en sån och kommer överens med sina grannar eller kan bygga över egen mark. Skogsbilväg tycker jag är en strålande investering. Den ligger där sen och gör nytta under många, många decennier framöver. Röjning, mitt gamla mantra. Röjning, röjning, röjning. Det tycker jag verkligen man ska återinvestera i. Sen kan man ju också titta lite i den totala näringsverksamheten. Eller fundera på att utvidga verksamheten. Köpa lite mer skog.
något hyreshus byggs eller repareras. Det tillhör ju också näringsverksamheten. Det här med energiproduktion kanske är någonting. Sol och vatten. För egen del är jag väldigt road av vattenkraft till exempel. Jag är skogsägare, men min sidoverksamhet heter vattenkraft. Jag har några små vattenkraftverk faktiskt. Aha. Så man kan ju liksom se lite utanför gården, om du förstår vad jag menar. Vidga sina vyer. Vidga vyerna, ja. Lite det tycker jag verkligen man kan göra också. Aha, det blir väldigt... Men det klassiska, det är ju återinvestera i själva fastigheten. Men ja, man kan vidga vyerna lite också. När man har röjt klart, vilket man aldrig har. Ja, då kan man fundera på kanske solpaneler eller vattenkraft. Eller köpa in något litet hyreshus och reparera upp en och sånt där. Mm. Bra. Men finns det någon gyllene regel för hur mycket man ska ta ut och hur mycket man ska återinvestera? Finns det någon sån regel? Det beror ju på fastigheten egentligen. Vad du har för åldersfördelning i skogen. Har du en massa 30-årig växande nygallrad tallskog, ja, men då är det bara att låta den växa och risken är väldigt låg i den skogen. Har du en massa gammal gran så nästan måste du avverka den ganska snart då, eftersom risken för skador i den typen av skog ökar dramatiskt. Du bör plocka ner den i närtid och då måste du ha någon slags plan för hur ska du återinvestera det här. Och sen beror det på dina egna önskemål också. Har du skog i lite olika åldersklasser och du får en viss jämn ekonomisk avkastning, ja, men då bör du igen ha en strategi och en plan för hur du hanterar det här. Och med tanke på skatten. Skatten är viktig. Du vill inte betala för mycket skatt i alla fall. Nej, inte. Det är få som vill det. Nej. Andreas, hur ser ni på banken på det här med återinvestering? Ja, men jag håller ju med Mats här. Det ligger ju hand i hand. Och om man tittar än en gång som skogen som ett företag och kanske en del i ett större företag inom enskild näringsverksamhet, så är ju återinvestering en helt självklar del. När vi tittar på andra typer av företag i banken så är det tomt på återinvestering, då tänds det ju en lampa. Det bör man ju göra. Vissa saker självklart vi har pratat om i ungskogen och så vidare. Men skogen ska man komma ihåg, det är en långsiktig investering. Och det är ju, allt vi gör är ju långsiktigt. Mm. Så att det är ju jätteviktigt att, jag menar, ska man inte sköta skogen, då förvaltar man ju kapitalet dåligt. Jag tycker det är bra, det kan låta lite tråkigt, men alltså, man ska tänka mer kapital. Jag tror att det är jättebra att det här är inte bara skog och känslor, utan det är ett kapital. Sen att man är där och njuter av det, det är ju självklart. Men man ska inte glömma den där biten. Mm. Det tror jag är jätteviktigt. Men som sagt, den här återinvesteringen, det är ju direktavkastning och värdeutveckling som är företagets två stora motorer. Och direktavkastning har vi pratat mycket, men värdeutvecklingen är ju också en sak, att man tänker ständig förbättring. Är det någonting man behöver fixa? Man behöver inte bygga vägar varje år, men man ska ju hela tiden göra någonting för att hela tiden öka. Tycker jag. Ja, jag håller med dig helt, Andreas. Jag menar, dels har man en direktavkastning från skogen som förhoppningsvis blir hög då med aktiva åtgärder. Men sen har man en totalavkastning, inklusive värdestegringen. Så den här 30-åriga tallskogen som jag nämnde förut, utmärkt totalavkastning därför att värdestegringen är så hög. Mats, kan du berätta hur man som skogsägare kan hantera skattesituationen? Ja, det var en komplex fråga, men precis som Martin berättade här i filmen så finns det utmärkta hjälpmedel att sänka och hantera sin skatt på ett riktigt gynnsamt sätt faktiskt. Det bygger på att man tar till aktiva åtgärder i deklarationen, för Skatteverket sänker inte skatten åt den, utan det är man själv som måste plocka fram verktygen och använda dem i sin egen deklaration. Annars får man vackert betala hög skatt. Skatteverket påpekar ingenting i sådana fall, utan de tar vackert emot den höga skatten. Men det finns mängder av verktyg. Betalningsplan med ränta, återinvestering i fastigheten, skogskonto, skogsskadekonto, räntefördelning sänker skatten, periodiseringsfond, expansionsfond. Behöver vi betala någon skatt överhuvudtaget? Nej, det tror jag inte. Kom till Areal nu bara så fixar vi det där. Och igen, läs den här boken, Magdalena, du kommer att gilla den. Andreas, så säger du? Ja, men man kan ju köpa till skog också. Du var och tangerade det. Och är det någon gång vi blir inblandade där det behöver finansieras, så är det att köpa till skog. Då kan det vara som börjar prata om att man jämnar ut en åldersfördelning, men det kan också vara att man ska ha ett av de här verktygen med skogsavdraget, att man skapar sig utrymme där. Ja, i högsta grad. Jajamän. Ja. För det är ju ett utmärkt verktyg också. Så köp av ny skogsmark, då kan du yrka stora värdeminskningsavdrag, kan vi kalla det. Skogsavdrag i efterhand. Det här är spännande ämne. Det här är spännande. Ja. Och vi kommer att ägna ett helt avsnitt åt det här kommande avsnitt av den här skogsserien. Missa inte det. Tänk att skatt kan vara spännande. Det är det faktiskt. Det är spännande, ja. Det är lite kul med skatt. Ja, det är öppna möjligheter. Det är bara möjligheter. Det lyser i Mats ögon. Efter 35 år. Ja. På Areal så hjälper ni skogsägare att upprätta deklarationer. Vilka är de vanligaste misstagen som man som skogsägare gör i de där sammanhangen?
Det vanligaste misstaget är nog helt enkelt att inte ha tillräckligt proffsig hjälp. Det finns ju de som gör deklarationen själv, men då ska man vara väldigt kunnig för att klara av det, det måste jag säga. Sen kan det vara de som har, man ska inte prata illa om konkurrenter, men stora revisionsbyråer, jätteduktiga på aktiebolag och liknande. Nej, men det här med skog förstår de sig inte speciellt bra på alla gånger. De kan inte materien liksom. Och små källarbyråer kan ju vara bra också, men ta professionell hjälp, det är det viktigaste rådet. Alltså. De som jobbar specialiserat med jord och skog, enskild näringsverksamhet. Ja. Börjar du berätta om betalplan? Ja. Varför är det så bra och vilka fler verktyg kan man använda? Betalplan har ju funnits länge, men just betalplan med ränta är helt unikt, som vad jag vet i dagsläget i alla fall. Och det som är unikt, det är att den här räntan du får, det är en intäkt av näringsverksamhet. Och det låter precis som ett proffs på det här, men det här har jag lärt mig för att det är så unikt. Och det tycker jag man ska trycka på, för att allt de här andra alternativen, det är så roligt att jag står bredvid min lärare i det här och pratar om det som han lär mig. Han har varit lärare åt mig i skattefrågor. Och jag måste bara poängtera det här med hur tokigt det kan bli för skogsägare som inte använder professionell hjälp. För vi har haft skogsdagar där Mats har varit föreläsare och man ser liksom hur skogsägare vaknar till i bänken när de upptäcker att de har gjort fel. Så att det är vanligare än man tror faktiskt. Men tillbaka till vad kan man göra mer än betalplan med räntor? Du har ju nämnt allt det här med periodiseringsfonder och skogsskadekonto, expansionsfonder. Sen finns det ju vanliga skogskontot kvar också. Men det som jag kommer ihåg från kursen med Mats är att om man är lågt belånad så kommer jag ihåg att försöka med räntefördelning först, har jag för mig. Får han rätta mig om jag har fel här nu då? Mm, det kan vara bra huvudtips i alla fall. Ja. Bra, Börje. Ja. Jag nöjer mig där, alltså jag inte säger något mer fel. Så tokigt. Ja, tack. Ja, men det är ju härligt att få lite pengar på banken. Men hur är det? Det är många skogsägare ändå som sparar pengarna i skogen. Fortsatt. Många skogsägare är ju lite äldre och lite gammeldags kanske. För förr skulle man ju inte ha lån. Och ha lån på skog eller till och med hugga skog, det var inte riktigt bra. Och ha lån, nej, de är gammeldags, de är av en äldre generation. Och jag menar, det är deras värderingar som de är uppvuxna med, så helt okej. Okay. Mm. Andreas, vad säger du om det? Jo, men jag tycker att det är ju tänkvärt det här. Och det är ju, till syvende och sist då är vi ju chef i vår egen skog. Det är vi själva som tar beslut. Och det var, du var inne på det, du också Magdalena, att man ska ju samla på sig kunskap. Man behöver inte kunna det, men man ska kunna ställa rätt frågor till sina rådgivare för att sen sitta i förarsätet och inte i baksätet. Det tror jag är jätteviktigt. För att den här delen att inte göra rätt åtgärd vid rätt tidpunkt eller inte ta hänsyn till skatteeffekter, inte optimera maximal avkastning, då blir det ju inget bra. Så att det är ganska givet att man ska inte ha skogen som sparbössa. Det tror jag absolut inte. Utan det gäller att hitta andra varianter. Nej, jag håller med dig. Många skogsägare är ju faktiskt obelånade eller väldigt lågt belånade. Det är strategin, att man vill vara obelånad. Mm. Men det kanske är en ganska tokig strategi jämfört med andra branscher, hyreshus etc. För man får ju sämre avkastning på eget kapital helt enkelt. Mm. Så nu säger jag inte att man ska gå och låna upp max på gården. Men man kanske ska göra kloka investeringar med lånade pengar. Tillköpa marken och sånt där med lånade pengar. Och inte vara rädd för det. Ska vi prata lite grann om generationsskifte? Gärna. Också. Mm. Då lyser det i dina ögon också. Vad vill du säga om det? Att jag har jobbat med sånt här i 35 år som jag nämnde. Och idag, allt för ofta, så överlåter man från 80-85-åringar till 55-åringar. För 30 år sedan så överlät jag gårdar från 65-åringar till 30-åringar. Det vill säga där övertagarna var i lite aktivare åldrar. Och kunde flytta till gården och hade småbarn som växte upp där och så vidare. Nu är dessa 55-åringar som sitter rotade i någon villa i stan någonstans. Och medan pappa och mamma grejar på med gården lite för länge ibland, om du förstår vad jag menar. Och naturligtvis, folk är så pigga och alerta idag, upp i höga åldrar. Men det kan hända att överlåt lite tidigare, därför att det är roligare för övertagaren. För många också idag, de dör ifrån det helt enkelt. Rätt som är så, en hjärtattack vid 86 års ålder och så blir det ett dödsbo av det och ett arvskifte ska ske. Det är mycket, mycket roligare att överlåta under livstid, under kontrollerade former. Så överlåt under livstid, nu vet man inte när man ska dö, naturligtvis inte. Men
överlåt lite tidigare än vad som sker idag, kan jag verkligen tycka. Andreas, vad säger du? Ja, jag tänkte just flika in där att man är ute i tid. Man behöver inte tänka att man ska börja det där när man faktiskt ska skifta. För det kan vara, man kan bestämma att man ska göra det 10 år fram i tiden, ja, eller 5 år fram i tiden. Och sen har man med sina rådgivare på den här resan. Inte minst banken, för oftast krävs det ju kapital för att kunna göra det här. Inte minst om ett syskon ska köpa ut de andra och så vidare. Och föräldrarna ska ha ett boende på sidan om man tar över hela gården, vilket ofta är. Så att vara ute i tid tror jag är jätteviktigt. Att ha med sig både sin skogliga, skattemässiga och sin finansiella råd, tror jag. Börja, många skogar har ju ägts i generationer. Hur hjälper du till för att planera generationsskiftena? När du ställer den här frågan så är jag glad att jag har varit virkesköpare i 33 år. Så att jag har ju varit med om några stycken faktiskt. Och det du var inne på här att folk blir väldigt gamla. Det är nästan så att man kan hoppa över en generation ibland. För att barnbarnen är mer intresserade än vad mellangenerationen är. Har jag sett exempel på. Men det är en känslig fråga också att börja prata om. Så att det bästa jag får höra det är när de säger själva att det här beståndet har sparat i generationsskifte. Jaha, har ni börjat fundera på det redan? Vad bra, brukar jag säga då. Alltså, för att jag vet ju det här att mantrat att börja tänka i tid. För det är ju större går det är, ju större belopp är och flera delägare eller flera syskon som ska lösa det här på något vis. Det är inte lätt alltså. Så att, nej, börja i tid. Det är liksom det som jag försöker komma fram till med skogsägarna. Och det här med att spara skog till generationsskifte för att det ska vinnas pengar. Man ska väl avverka enligt plan i alla fall. För skogskonto får man ju också. Ja, alltså det är lite roligt för att det brukar jag också prata om med skogsägarna. Alltså, är du säker på att spara skog är rätt? Det kanske inte är det. Men då brukar jag faktiskt hänvisa att vi samarbetar med Areal väldigt mycket. Och jag har en jättebra kontaktperson där som jag hänvisar till. Och då brukar jag bjussa på någon timme rådgivning faktiskt. Så får vi se om personkemin stämmer mellan Areal och den här skogsägaren. Så kanske det blir en fortsättning. Ja, nu är jag nyfiken på era bästa tips. Mats, du får börja. Tackar. Ja, mina bästa tips i det här sammanhanget är att tänk nytt. Och försök tänk total ekonomi. Återinvestera i fastigheten. Men tänk även utanför gården emellanåt. När du ska återinvestera ditt skogskapital på ett gynnsamt sätt. Vi pratade lite tidigare om energiinvesteringar och liknande. Tänk lite utanför gården emellanåt. Det kan vara något att fundera på. Jag jobbar visserligen på Areal och jobbar med deklarationer och skattefrågor. Men det är en komplex bransch det här. Frågorna är svåra. Så ta hjälp med detta. Ta uppriktigt sagt hjälp med detta. Med deklaration och skattefrågor. Och med själva generationsväxlingen är det dags för det också. Det går att snava. Det går verkligen att snava. Och det är dyrt. Ta hjälp. Och som jag var inne på här och som Börje berättade nyss här. Väck generationsskiftesfrågan tidigt. För det kan ta tid. Och se till att försök få det genomfört i skaplig tid i alla fall. Låt inte gå till ett dödsbo om jag ska raljera lite här. Utan se till att lämna över stafettpinnen under livstid. Det tycker jag är ett gott råd. Det är mycket roligare. Tackar. Andreas, vilka tips vill du ge oss? Ja, tackar. Vi har pratat om skogsbruksplan. Men vi har inte pratat om skogsbruksplan ur ett bankperspektiv. Och det tror det eller ej, folk pratar också skogsbruksplan jättemycket. För där har du en framtida budget, vi kan ringa in värdet på fastigheten. Så att den är verkligen en jätteviktig verktyg i det här fallet. Så ha alltid en uppdaterad skogsbruksplan och gärna digital såklart. Och sköt skogen mer som ett företag. Det är lätt att bara tänka i enskilda bestånd eller det runt husen, utan tänk mer i stort att det finns andra delar i enskilda firman och inte bara skogen. Men sköt skogen så att den har så bästa avkastning som möjligt. Och sist men inte minst så gäller det att ha en strategi. Sätt upp mål på både kort och långt sikt, för då är det så mycket lättare när man ska ta de operativa besluten. Har jag bestämt att på gården kring gården vill jag ha den här typen av skötsel. Men uppe på de där skiftet, där ska jag göra full produktion. Eller också rent ekonomiskt, jag vill ha så hög avkastning som möjligt. Eller jag vill ha en mer utspritt kassaflöde. Då är det så mycket lättare. Tack för allt ni delar med er. Kunskap och tips. Toppen, tack så mycket. I nästa avsnitt då kommer vi prata om att köpa mer skog. Det tycker jag låter jätteintressant, det vill jag inte missa. Och inte ni heller hoppas jag. Så tryck på prenumerationsknappen och påminnelseknappen så kommer det plinga till när avsnittet släpps.
Och gillar ni det här, tryck på gilla-knappen och dela med alla era vänner som säkert är otroligt intresserade av skogsfrågor. Tills vi ses igen, lycka till med ett företagande och ta hem vinsterna från era skogar. Thank you.